Han är både bra med bollen, han kan dribbla, han kan avsluta och han kan springa och hota motståndarna i djupled. Så att en jobbig spelare att möta, och det är fantastiskt att ha en sån spelare i sitt lag och också kan göra mål, vilket är en viktig del i fotboll. Det var spännande, verkligen. Jag vet inte riktigt vad jag hade förväntat mig när jag kom hem. Liksom. Det var ju liksom ingen hemvändare egentligen som kom hem, utan det var ju snarare så att det var en spelare som alla kanske trodde skulle bli Blåvitt som tog en jävla omväg egentligen innan det blev så. Men just den dagen var sjukt, sjukt rolig. Alltså väldigt sådär mycket intryck och väldigt mycket positiva minnen just från den dagen. Och sen egentligen så flöt det ju på hela 07 kan man säga. Och det blev ju precis så som jag hade hoppats. Liksom. Jag visste ju att Blåvitt var med och slogs i toppen. Och jag visste ju att det fanns en chans att få vinna SM-guld. Liksom. Det var ju en av de stora anledningarna till att jag valde att komma hem då och inte vänta till sommar eller till vintern. Liksom. Så att det blev en helt fantastisk höst och förvinter, eller vad man ska säga då. Så vi tappar ju alltså ofantligt många spelare om man ska titta från det laget som vann och även 08 och början på 09 liksom. Och sen Adam och Robin går sönder och blir skadade. Men vi snackar kanske från början på 2009 till början på 2010 så är det kanske 6 gubbar, 7 gubbar som är borta från en startelva liksom. Det är klart att det blir svårt att upphålla samma nivå. Sen har nivån varit för låg. Ändå, absolut. Långt ifrån det vi är kapabla till och det som vi faktiskt ändå har visat i vissa matcher. Vår lägsta nivå har varit bedrövlig rent ut sagt. Innan var det mycket liksom, stora, starka, tunga Blåvitt. Som vi då 2009 då kryddade på våren med att faktiskt spela jävligt bra. Alltså, våren 2009 är nog det bästa vi har spelat kanske sen jag kom hit. För då hade vi liksom alla ingredienser i laget, känns som. Men som sagt, det som har varit nu. Vi försöker glömma det. Lägga det åt sidan och lära oss av det. Se till att vi får en acceptabel lägstanivå där vi känner att vi ändå kan vinna matcher när vi inte spelar bra. Första intrycket är att han är väldigt, väldigt delaktig och engagerad i allting egentligen. Han vill att saker och ting ska vara som vi har bestämt. Liksom. Säger vi att vi ska köra styrka så är det styrka i hjärnet. Liksom. Är det passningsövning så är det passningsövningen och då är det ingenting annat. Liksom. Då ska man inte springa och tänka på att det kommer ett spel sen, utan då är det där och då. Liksom. Då ska man sätta sina passningar. Liksom. Och så är det väl, men framförallt det där liksom, att han är väldigt engagerad och delaktig i träningarna. Liksom. Han är med och coachar, även i den simplaste övningen så hör man han hela tiden. Liksom. Det var väl mitt första intryck under fotbollsträningen i alla fall. Mm. Men sen även att han är jävligt organiserad och förberedd. Alltså. Väldigt, väldigt förberedd känns som. Han har exakt bild för sig hur han ska ta sig an detta och hur han vill att vi ska spela, hur han vill att vi ska ta oss an uppgiften. Liksom. Sen kommer det säkert växa fram hur vi ska spela. Men han har en jätteklar idé om hur han vill att vi ska spela i alla fall. Ni hade ett möte igår efter träningen. Kan du berätta vad som hände där? I början av mötet där så avslöjade han ju för hela gruppen även för mig då att han kommer utse mig till lagkapten i år. Och det är en fantastisk stor grej för mig. Som har följt Blåvitt sedan jag var nyfödd, tänkte jag säga. Och få vara lagkapten för IFK Göteborg är för mig det finaste du kan vara. Så att, det var fantastiskt stort och det är någonting som jag kommer värdesätta otroligt högt. Och försöka och vara med hela min själ, tänkte jag säga. Men alltså, verkligen lägga ner allting som jag kan göra på det. Vad kräver du av en lagkapten? Jag kräver att man först och främst att man är 100% av sig själv. Att man är en
Jag tror att man måste, det finns olika typer av lagkaptener och jag vill att Tobias Hysén ska vara lagkapten utifrån de egenskaperna han besitter och vara en energifylld person som går i bräschen för oss, inte bara i match utan i träning och verksamheten varje dag. Varför Tobias? Nej, han är en bra representant för IFK Göteborg och han besitter både liksom kvaliteter som ledare och som fotbollsspelare. Så att, för mig så var det ett givet val. Vad för slags lag vill du vara lagkapten för när den allsvenska premiären kommer? När ni går in till den första matchen? Ett vinnande lag såklart. Men jag vill att vi ska vara det blåvitt som vi var när det gick som allra bäst. Det här tunga, jobbiga, lite äckliga blåvitt, alltså ligga där och vara i hög press och vinna boll och bara köra liksom. Så det ska vara, lagen ska komma till Ullevi och tycka att fan idag kommer det bli jobbigt liksom. Samtidigt givetvis som vi ska spela boll. Vi ska försöka att hitta en balans där vi kan kombinera oss fram. Och nu har vi fått in lite spelare som är väldigt duktiga och tekniskt med bollen för att komplettera de som vi redan har. Så att, vi ska vara en maskin